Can you see what I see? Try to
Thank you.
friends, no matter what! Thank you.
Och vi älskar Norge! Jag sa det för, jag säger det igen. Vi lovar, vi kommer tillbaka! Och tills dess, ha en jävla fin festival! Ta hand om varandra! Vi ses snart! Tack! Hej då!